passar på här och sparar. Hej och välkomna tillbaka till Stalker Shadow of Shinobi. Nu ska vi se om vi kan ta oss upp. Dit upp utan att dö. Jag vet ingen aning vad som kommer att vänta mig här uppe. Så här gäller det bara att vara beredd. Lite kul att jag kan behålla den nya bössan. Där borta har vi honom. Okej. Där är... Ditåt ska vi inte i alla fall. Och vi kan inte skydda oss här. Här. Det är ingenting här, väl? Jo, det är det. Det är här någonstans. Oj! Vad händer nu? If this is so important, why didn't you explain what you are going there for? And where did you get this photo from? If you only knew where I've just been and what I saw. One day you'll finish badly, Strela. Hold on, son. You're going to make it. Strelok. Where will you go now? To the north. Var är det jag som är Strelok? Alltså det här, det förstår jag ju inte till. Take the documents from Ghost. Jag var i Hälsefyre Ghost någonstans då. Det måste bli PDA. Padda. Och han är där. Han är ju här någonstans. Det är ju inte han. Här var Grinchko. Den kan vi inte göra mycket med. Oh, here we go again. Jag är i alla fall rätt safe, är jag inte? Plockar upp den där. Jag vet inte hur vi kan. Jag tror den bössan vägen. Jaha, jag har två sådana. Hello. Aha! Jag droppade fel vapen. Så kan det gå. Ja, jag vet att jag inte heavily tog kontin. Varför kan jag inte... Jag ska se hur mycket jag har på den. Den ser ju också ut att vara jävligt bra alltså. Och då behöver vi inte den. Eller
den, fast den är ju i och för sig bra. Den är bättre. Nu har jag vipen på. Alla. Och. Nu har jag vipen. Jag har ingen aning om jag har någon nytta av den förstås. Jaha. Den där ser ju hemskt läskig ut. Kan det vara till någon glädje för oss? Jag tyckte jag såg någonting som... Där är en till som... Han har också en sån. Pick up item. Unload. Sex. Jag får mig att jag ska här också. Vi ska se om vi... Vi kan inte se det på paddan nu. Men... Sen ligger jag på kartan. Bara 48 skott är den här. Då är det många som plats. 30. Ja, det känner vi ju nästan igen. Vad var det där för någon? Någonting med drop to the floor eller vad det var. Men vipen är ju slut nu va? Det där kan ju inte vara Ghost. Det är ju inte möjligt. Vet jag inte hur mycket ammunition jag har. Close the door, jaha, vad är det? Kan vi sätta på en sån på den? Kan jag inte sätta på någon sån på den? Det var synd, för det hade varit bra. Han är ju inte röd. Jag tror att det såg ut som någonting sånt. Problem. Jag tror inte... Är Ghost där? Där kan Ghost vara. Yeah.
Oj! Jag tog granata, men nu vill jag faktiskt ha ett vapen som går att använda. Så får jag hämta mitt vapen igen. Ja, visst är det underbart. För jag måste ha någonting som har... Nu ska vi se. Nej, illot. Den är bra. Fast shooting och coil. Det är den som kan ha den. Tempo. Och jag har gott och ammunition. Nu är jag hungrig igen. Då tar vi oss en skiva bröd till. Gott. Jag ska ta och sätta i en sån där också. 20% minus radiation. Det kan alltså vara Ghost som ligger här borta. Nu ser man lite lättare vad som händer. Dit in ska vi inte gå. I alla fall inte det hållet. Där har vi såna där. Men jag undrar om inte vi har... Sådana där också. Nej, det hade vi inte. Där är en sån. Search body. Han har ingenting. Where the hell are you, Strelok? Damn. And Doc's gone. I could really do with her help right now. When I get back from the mission, I'm gonna find the guide at the perimeter. He goes there a lot. And he may help me find Doc. And if Strelok's still alive, Doc will know for sure where to find him. Anyway, that's for later. And now I'm all alone. On this stinking underground mission. Vasiliev doesn't count, he's just a burden which I'll have to protect. Vasiliev lost it at the very last moment. And when the door opened, he ran off instead of deactivating the lower consoles. I shouldn't have relied on him. Strelok was right to mistrust those lying dogs. My only chance is to get to the door before the controller. Vasiliev lost it at the very last moment, and when the door opened, he ran off instead of deactivating the lower consoles. I shouldn't have relied on him. Strelok was right to mistrust those lying dogs. My only chance is to get to the door before the controller. Before the controller. Så vi ska inte ner här och springa och ha oss, nej? Säg inte jag har en timer att köra mot nu. Vi ska vara däråt i alla fall. Men den här... Vad har jag på mig nu då? Nu har jag den. Ghost suit. Kanske är bättre. Det vet man aldrig. Okej. Okay. Nej, jag ser också att klockan har gått iväg ganska långt. Så... jag kan bara gissa att jag kommer att mötas av någonting. Tillbaka igen. Jaha. Men då är ju frågan.
eller längst ner vi ska ligga. Då är det ju ett jävla spel. Vad är det här är för? Ja, vi kan inte skjuta på den här, för den är röd. Ja. Men jag ser ingen klocka eller någonting. Ja, däremot så ser jag givetvis min inspelningsklocka. Det ser jag. Ja. Ja, nej, ja. Men det är nog ingenting jag åt. Jag ska förmodligen springa hela vägen ner. Och det får bli i nästa avsnitt helt enkelt. Så får det bli. Jag tar och sparar här. Det är nog det säkraste. Så att jag är på plats. Och så tackar jag dig för visat intresse. Och välkommen tillbaka för att se vad som händer härnäst. Vi har fortfarande hittat Sten och nu har vi hittat Ghost. Vilket vi alltid i alla fall nått. Sköt om dig. Ha det gott.